Välkommen till Glimt av världsarvet. Det var här i Karlskrona år 1680 som Karl den XI beslöt sig för att anlägga Sveriges nya marinbas. Karlskrona, den bäst bevarade av Europas örlogsstäder. Karlskronas stadsplan med unika varvs- och befästningsmiljöer gav staden världsarvsstatus år 1998. Vart du än går ser du spår av detta med mer än 300 år av historia att upptäcka. Det här är en serie filmer som vill sprida kunskap och nyfikenhet om världsarvsstaden och dess historia. Från och med kulturarvsdagen den 11 september kommer det att publiceras en ny film per vecka. Den sista filmen lanseras under världsarvsdagarna den 23-25 oktober. I serien får du se 6 filmer från olika organisationer som ger dig en glimt av världsarvsstaden och dess hemligheter. Följ med in i den här resan i världsarvets hemligheter.